Hej, jag tänkte idag skulle visa hur man ska göra för att måla med rörtjära eller någon av våra pigmenterade tjära. För att göra det bra så behöver du en burk med tjära. Du behöver en flaska med terpentin, en omrörare och en pensel. Det som sker med tjäran är, när du öppnar den, det är att en del av pigmenteringen sjunker ner till botten. Och dessutom så är tjäran lite seg, den är trög att jobba med. Men det kan man råda bot på genom att använda antingen värme eller balsamterpentin. Och för att göra det lite enkelt för mig så har jag förberett. Så kan man se hur den blir. Du har spett ut den med ungefär 20% balsamterpentin. Då får du en kanonprodukt att jobba med. Och den blir lätt och du ska också kunna se vilken teknikförmåga som du får den. Det är viktigt med tjäran att du rör om och att du gör det kanske någon gång också under själva målningen. Annars har pigmentet en tendens att sjunka ner till botten. När du målar med tjäran sen så ska du se till att du inte målar med tjocka lager, utan att du målar tunt och att du stryker ut den väl. Men som du ser när jag målar här nu så har du en väldigt bra täckförmåga på tjäran. Den täcker otroligt bra. Du kan stryka ut den lätt och enkelt och den är god att jobba med. Vi rekommenderar att du stryker två gånger för att få den bästa färgtäckningen på tjäran och för att öka livslängden på den. Så när du har målat nu första gången så vänta ett eller två dygn, lite beroende på temperatur och luftfuktighet och allting. Så kan du gå på och måla andra gången sen och då kommer du ha en produkt som kommer att hålla i många, många år. Så, nu har vi målat färdigt hela väggen här och som ni ser så täcker tjäran otroligt bra. Det här är alltså bara genom att måla en gång. Skyddet för träet, det finns redan där. Du behöver alltså inte oroa dig om det är så att du kommer in sent på hösten och har målat och behöver vänta till våren. För tjäran klarar av det. Den är så fantastisk. Den kommer nu att tränga in i träet och den kommer att torka upp. Så om, säg ett dygn eller två så är det redo för att måla andra gången. Eftersom vi då ska fortsätta att måla så lägger vi in penseln i en plastpåse så slipper vi göra rent den efter varje gång så kan vi använda den igen nästa gång.